Okej, välkomna till den här presentationen om den ryska revolutionen och Sovjetunionen. Det här lilla videoklippet ska vara ett komplement till lektionen som jag höll. Du kanske missar den för att du var sjuk, eller så vill du bara repetera. I vilket fall så hjärtligt välkomna. Så ska vi försöka reda ut den här soppan tillsammans. Ryska revolutionen 1917 som sagt. En viktig händelse som har präglat 1900-talet på många, många sätt. Vi ska titta på lite huvudpersoner. Vilka fysiska personer, vilka aktörer finns det som driver den här utvecklingen. Vi ska titta lite på vad som händer innan revolutionen, själva orsakerna till den. Vi ska kolla lite på revolutionsfasen under Lenin, som är kommunisternas ursprungliga ledare 1917-1924, och så kommer vi titta på vad Stalin gör under sin långa regeringsperiod 1924-1953. Har en liten ruta till här som handlar om det kalla kriget, men jag tror att jag skippar den så att det inte blir för långt. Men vi börjar med att nysta i huvudpersonen i dramat, så jag klickar den här rutan. Och här har vi en massa gubbar och en liten gumma. Vi börjar från vänster. Här har vi Karl Marx. Karl Marx, tysk filosof, historiker. Viktig inspiratör till kommunisterna. Skrev det kommunistiska manifestet tillsammans med sin kompanjon Friedrich Engels. Och gav upphov till den här politiska, vad ska man säga, politiska partiet, politiska idén som kallas kommunism. Och vi återkommer till det, tror jag, lite senare. Vi har här den här ståtliga herren. Det är tsar Nikolaj den andra, Rysslands kejsare, kung, kalla det vad du vill. Sittande regeringschef under revolutionen. Och under revolutionen avsatt och sen avrättad av revolutionärerna. Vi har hans fru, drottning Alexandra, skulle jag tro. Tysk. Avskyr allt ryskt, alla ryssar. Föraktar folket. Väldigt, väldigt impopulär person. Och är det mycket tack vare att hon förknippas så hårt med, ja, det är ju hennes man såklart, men det var den här karaktären jag tänkte på. Rasputin. Mystiker. Präst. Demonisk figur som fungerade som rådgivare åt tsarfamiljen under en period. Och hjälpte till att göra dem väldigt, väldigt impopulära, så att det sen kändes naturligt att avsätta dem i revolutionen. Jag kommer återkomma till Rasputin. Vi har Lenin. Lenin, en medelklassman. Student utomlands, medelklassens söner, de fick söka sig till framförallt Frankrike för sina högre studier. Ryssland var ganska efterblivet på de flesta områden. Intellektuell, inspireras av kommunism och socialism. Och sen när det börjar heta till Ryssland, då står han där och är redo att ta makten. Vi har Trotskij. Lenins högra hand. Ganska så karismatisk, omtyckt, något mänskligare figur än den mer kände Stalin, som han var ingripen i en maktkamp med. Vi kan väl titta på Stalin direkt. Nej, det var Lenin, va? Här har vi Stalin. Också en av Lenins kumpaner. Och efter Lenins död så är det han och Trotskij som slåss om makten. Men Stalin, han är hänsynslös, han är paranoid och han är en riktigt, riktig maktmänniska. Så han lyckas manövrera ut Trotskij och själv göra sig till diktator i Ryssland och sen, som det kommer kallas, Sovjetunionen. Vi har i mitten så har vi KGB. KGB är alltså den ryska säkerhetspolisen. Innan det andra världskriget så heter den Tjeckan. Och den är grundas av kommunisterna i samband med inbördeskriget. Som följer efter revolutionen för att hålla koll på eventuella fiender till revolutionen.
Och sen så kommer ju den här organisationen att sätta sin djupa prägel sen på Sovjetunionen på många sätt. Stalin som sagt. Här har vi en representant för en grupp. Här har vi rika kapitalister. Det finns inte så många sådana i Ryssland, men det finns i andra länder. Ryssland, slutet av 1800-talet, extremt efterblivet, extremt fattigt. Industrialiseringen har inte kommit någonstans egentligen. Det lilla som finns, det är koncentrerat till de två stora städerna. Och det är då huvudstaden Sankt Petersburg och det stora, men sen lite mer viktiga Moskva. Men i Ryssland finns det naturtillgångar, det finns arbetskraft. Och det ser väldigt många sådana personer som exempelvis svensken Alfred Nobel. Och man investerar och bygger upp industrier. Skapar därmed också en ny kategori av människor som vi ska kika på lite senare. Vi har också i Ryssland har vi sådana här gubbar med höga hatt. Storgodsägare, storbönder som har tidigt varit väldigt, väldigt privilegierade. Adelsmän som har regerat landsbygden med järnhand. Det ryska jordbruket, det ryska samhället har länge varit fast i medeltiden. Så framåt mitten, slutet av 1800-talet så var väldigt många bönder, de var livegna. Det vill säga att de var någon slags slavar, kanske inte, men någon slags egendom till storgodsägaren som var knuten till godset som den här personen ägde. Och väldigt, väldigt lite personlig frihet. Så det är en maktfaktor i det ryska samhället, de här godsägarna. Vi har präster. Präster, konservativa, står för gamla värderingar. Väldigt, väldigt nära förknippade med kungamakten, med tsarerna. Prästerna ger kungen legitimitet mot att kungen beskyddar kyrkan på olika sätt. Vi har arbetare. Arbetarna, en väldigt liten grupp som är koncentrerad till storstäderna. I många länder vid den här tiden då, vi pratar alltså sekelskiftet 1800-1900-talet, så sker det en väldig urbanisering, det vill säga att folk flyttar in till städerna. I Ryssland finns den trenden också då i, som sagt, Sankt Petersburg och Moskva. Och det gör att det finns människor som kan arbeta i industrier, och då är det tacksamt att bygga upp dem också. Så arbetarna, de finns där, och det är en ganska så orolig skara som ställer krav. Och de är med och driver på revolutionen sen, som vi snart ska se. Men den stora majoriteten av ryssar tillhör den här samhällsklassen, de är bönder. Och det är fattiga bönder, de har ingen utbildning, de har inte tillgång till sjukvård i någon större utsträckning. På landsbygden så har precis tiden stått stilla sedan medeltiden. Det finns ingen elektricitet, det finns inte några skolor att tala om. Man lever ofta i mirar, så kallade små bygemenskaper där jorden ägs och brukas gemensamt, som man har gjort i alla länder. Men i Sverige och med flera så har man ju skiftat jorden någon gång i början av slutet av 1700-talet, början av 1800-talet, så att gården har splittrats upp och varje bonde får rå om en egen del av marken som han får kalla sin egen. Den processen har inte skett i Ryssland, så jordbruket är väldigt föråldrat och har svårt att föda befolkningen. Så där är svälten ligger alltid nära. Speciellt i kristider. Så där har vi huvudpersonerna. Max, tsar Nikolaj, drottning Alexandra, lite osäker på namnet, Rasputin, Lenin, Trotsky, KGB, /Tjeckan, Stalin, utländska kapitalister, eller för den delen inhemska, för de växer fram också, även om de är få. Vi har den gamla överklassen, adelsmännen, prästerna, de nya arbetarna och den stora massan, bönderna. Så de här aktörerna kan vi räkna med. Och nu ska vi kika lite på Ryssland innan revolutionen för att se vilka faktorer det är som leder fram till den. Och då har vi den gamla Marx igen. Jag antyder väl bara någonting om kommunismen, men man kan säga att det kommunistiska samhället är ett slutmål. Det är det man vill uppnå. Och i det kommunistiska samhället
så är alla jämlika, män, kvinnor, hög och låg. Alla äger allting gemensamt. Alla får så mycket de behöver. Och det är ju en vacker idé som har tilltalat många människor under lång tid och fortsätter att göra det. Och Marx menade i sin historiesyn att detta var en ofrånkomlig utveckling. Han menar på att historien drivs fram av att olika klasser kämpar om överskottet. Vem ska ha liksom den största delen av kakan? Och han menar på att arbetarna, de var så många så att de skulle stå segrande i slutändan. Och då skulle man uppnå det här kommunistiska samhället som var idealet. Så Lenin och Stalin och Trotskij, de, till viss del så var de ju så här vaktmänniskor. De tyckte det var, de tände nog på att ha makt, men de trodde sannolikt också, eller sannolikt också på den här, det kommunistiska samhället, och såg något positivt i det. Här har vi, om vi tänker bort golvmoppen och plasthinken, så har vi den uråldriga ryska byn som är oförändrad sedan medeltiden, Miren, där alla samarbetar kring små eländiga åkerlappar. Fattigt, svälte ligger nära till hands. Ryssland är väldigt, väldigt omodernt. Ligger efter på många sätt. Sen har vi motbilden. En modernisering som är på väg, även om den går ganska långsamt i Ryssland och den är ganska så ofullständig när revolutionen drar igång, så börjar det finnas fabriker. Och med dem, den här nya klassen med arbetare som är socialt oroliga och gärna lyssnar på kommunisternas budskap. Um, 1905 så får den ryska självkänslan sig en ordentlig törn. Ryssland är en stormakt i Europa. Alltså det största landet på jorden då sett i ytan. En väldigt, väldigt stor befolkning. En stor armé. Även om man kan inte hävda sig ekonomiskt så pass mycket. De hamnar i ett krig med Japan. Och Japan har man ju sett som en andra klassens nation. Asiater eller japaner ses ju också som kanske en andra klassens ras. Någon slags människor som är underlägsna. Och tanken på att de skulle kunna besegra Ryssland igen i ett krig, den är otänkbar. Men det gör de. Och det här skadar Rysslands anseende internationellt, men också inåt landet. Och tsaren, han håller sig som ansvarig för detta. Så han börjar ifrågasätta starkt. Och det här är en turbulent tid med mycket protester. Det finns många anarkister som kastar bomber och det sker en massa politiska mord och sånt. Så det är röret som katten. Tsaren och hans fru, de hamnar i klorna på den demoniska Rasputin. Rådgivare, älskarinna till drottningen förmodligen också. Den här karikatyren och rykten såklart också, det gör att tsarens auktoritet blir underminerad. Man tar inte honom på samma allvar och man är uppriktigt rädd för Rasputin, som många tycker är väldigt konstig. Det börjar protesteras och tsarens livvakter, de är inte främmande för att öppna eld. Här har vi en av många blodiga söndagar där protesterande arbetare skjuts ihjäl helt enkelt. Så stämningen är upphetad. Så vad ska man säga, Ryssland fram till 1917, ett väldigt, väldigt instabilt samhälle som är extremt omodernt och skriker efter förändring. Och kommunisterna med flera, de tror sig sitta inne med svaret. Men det som riktigt, riktigt får bägaren rinna över, det är det första världskriget, 1914-1918. Ryssland kastas in i det, eller kastas och kastas. De är en aktör som på något sätt är ansvarig för kriget också. De backar upp det krigshetsande Serbien som med Rysslands stöd i ryggen vågar hetsa mot Österrike, och oförsiktigheten mellan de länderna gör att kriget tar igång. Ryssland är med i kriget. Det går inte bra. Det är ingen katastrof heller, men man är med länge, och med tiden så folk blir krigströtta. Man får svårt med försörjningen. Folk svälter. Ekonomin tar skada av den här konflikten. Så till slut så är det pass illa att
soldaterna de slutar de deras de slutar överger tsaren. De slutar vara lojala. Så när det börjar hetta till på vintern våren 1917 så försvarar tsarens trupper honom inte som det är tänkt, utan de är också trötta på situationen och ansluter sig till revolutionen. Och då är vi inne i den ryska revolutionen som vi ska titta på i nästa bild. Så revolutionsfasen 1917, och sen så har jag sagt slutdatum 1924 när Lenin dör. Och den ryska revolutionen, den är egentligen två revolutioner, det är två steg. Först så har vi den så kallade februarirevolutionen. Och då är det protesterande arbetare, protesterande liberaler. Alltså de flesta är missnöjda med kriget och med tsar Nikolaj. De protesterar. Armén ställer sig på revolutionärernas sida. Och tsaren blir fråntagen sin makt. Och ett parlament som då ska vara demokratiskt vald, den så kallade Duma, inrättas. Och chef för den blir en liberal som heter Alexander Kerensky. Där hade det allting kunnat ta en annan vändning, kan man känna. Ryssland hade kunnat bli en mer västorienterad, kanske till och med en demokrati. Man vet inte. Men den här personen, Lenin, han är alltså partiledare för partiet som kallar sig för bolsjeviker. Socialist är han ju. Och socialisterna har delat in sig i två läger. Det gör de i de flesta länder, bland annat i Sverige. Med de som vill gå fram väldigt, väldigt fort och uppnå det här kommunistiska samhället med våld och med revolution. De kallar sig för bolsjeviker och de har Lenin som ledare. Men det finns också ett parti som kallas för mensjeviker. Och mensjevikerna, de vill uppnå samma mål som bolsjevikerna, men de vill förändra samhället långsamt och ta små steg. Det är ju de som sen blir socialdemokrater i de flesta länder. Men i Ryssland så får man aldrig något socialdemokratiskt parti. Utan där är det bolsjevikerna som dominerar. Lenin, han är en sån här politisk oppositionell. Så han sitter, han är i Finland är han. För att skydda sig från tsarens agenter. Men när det börjar heta till så sätter han sig på första bästa tåg och åker till Sankt Petersburg. För det är nu det gäller. Och han och bolsjevikerna, de har inga planer på att låta Kerensky bygga upp någon slags demokrati. Han vill smida med det hjärnet i varmt. Så han får till en ny revolution mot då Kerenskys regering. I oktober, enligt den ryska kalendern, den gamla från antiken som de fortfarande har kvar, för de är så gammalmodiga. Eller i november, om man ska följa den moderna europeiska kalendern. Så det blir en ny revolution och kommunisterna tar makten. Lenin, han fattar att så länge Ryssland är med i det första världskriget så kan inte de bygga upp någon stark position. Det var lite det som var Kerenskys problem också. Så Lenin, han går med på en hård fred med Tyskland och de får avstå en massa land, det som sen blir Finland och Estland, Lettland, Litauen och Polen och sådär, som då tillfaller Tyskland tillfälligt. För sen när Tyskland väl förlorar det stora kriget mot då Frankrike och Storbritannien och USA som är med i konflikten, så får inte Ryssland tillbaka det där de har avstått, utan det blir sen i sin tur de nya självständiga nationerna, Finland, Estland, Lettland, Litauen, Polen, Ungern, Tjeckoslovakien och så vidare. Ryssland är en stor förlorare i det första världskriget, det kan man säga, men Lenin och bolsjevikerna uppnår sitt mål. De lyckas ta makten och behålla den. Men det finns många motståndare, så Ryssland kastas in i ett inbördeskrig som pågår kring 1920-talet. Det är de röda, bolsjevikerna, mot de vita. Och de vita är ju i princip alla som är lojala mot tsaren. Det är adelsmän, det är präster, men det är också bönderna. Bönderna är konservativa. De har alltid haft en väldig respekt mot tsaren och de fortsätter ha det. Så bolsjevikerna, de fattar att tsaren kan man inte finnas kvar. Han är en viktig symbol för den här oppositionen. Så han dödas, han och hela hans familj. Och om ni har sett Disney-filmen Anastasia så finns det ju ganska så mycket myter och legender kring det här. Inbördeskriget, det rasar länge, det är blodigt.
Europas övriga länder och USA, de lägger sig i konflikten. De stöder de vita ekonomiskt och militärt. De vill inte att kommunisterna ska lyckas för att de ser ett allvarligt reellt hot mot ordningen i sina egna länder. Det är till exempel väldigt nära att det blir en kommunistisk revolution i Tyskland. För sådana här socialistiska partier finns överallt och försöker utnyttja också sådana här instabila politiska lägen. Men trots detta stödet så förlorar de vita och de röda går segrande ur det. Och nu kan Lenin börja stärka sin makt på allvar. Här har vi en bild på en person som heter Felix Dzerzhinsky. Han är den som bygger upp den första säkerhetspolisen, den hemliga polisen, Tjeckan, som sen ska bli KGB. För nu blir det viktigt att ha koll på alla motståndare. Kommunisterna är inga snälla typer precis. De fattar att enda sättet att de ska kunna hålla sig kvar på makten då för att uppnå sina högre mål, det kommunistiska samhället, det är genom att ha ordentlig kontroll på alla som är i opposition. Så det är Lenin som oftast framhålls som en ganska så vettig person som ändå startar upp det här. Men när kommunisterna har makten, inbördeskriget är vunnet, så står man inför en annan realitet. Det är ekonomin, livsmedelsproduktionen, industrin, allting är kört i botten av de här flera årens utrikes- och inrikes konflikter. Så Lenin han vill bygga upp det och han tar till ett ganska så ovanligt grepp. Han satsar på marknadsekonomi. Han uppmuntrar startandet av företag, han uppmuntrar självägande bönder, alltså bönder som själv äger sin mark och inte ingår den här miren. De får lättnader i skatt, de får massa stöd och uppmuntran. Det här kallas för NEP, den nya ekonomiska politiken. Och den är väldigt framgångsrik. Så man kan väl säga att NEP, tanken bakom NEP, den är inte på något sätt kommunistisk eller socialistisk. Den är snarare tvärtom. Den är marknadsekonomisk i högsta grad. Men han ser det som en nödvändig åtgärd för att få igång Ryssland lite. Och sen så kanske tänker han att senare kan man kanske ändra det lite. Och det gör Stalin. Men NEP är en framgång. Men Lenin, han hinner inte sitta länge på makten innan han dör. Han är sjuklig, han är ganska gammal. Här har vi honom. Om ni åker till Moskva och går och besöker Kreml kan ni fortfarande se honom. Hans mumie, den är balsamerad. Och en attraktion såklart. Lenin, han åtnyttjar väldigt stor respekt i den här kommunistiska världen. Och ses som en idol för kommunister världen över. Efter Lenins död så startar han maktkamp. Lenin vill ju själv se Trotskij som sin efterträdare. Trotskij som är på många sätt lik Lenin, lite eftertänksam, kanske inte så fullt så hänsynslös som den här personen Stalin, som är en paranoid maktmänniska som går över lik för att få sin vilja fram. Lenin han gillar inte Stalin, men Stalin har skaffat sig en stark position i partiet och han lyckas manövrera ut Trotskij och själv göra sig till ledare. Och då är vi inne i nästa fas av den här revolutionen, Stalins år vid makten. Och Stalin, han går hårt fram. Han ser till att få Trotskij vägen. Trotskij måste gå landsflykt. Till slut så mördas han också av en agent från Tjeckan. Han får en ishacka i huvudet i Mexiko. Så bort med den fienden. Han ser till att rensa ut alla som skulle kunna vara fiender till honom och till kommunismen ur olika lager i samhället. I armén inte minst, väldigt många, nästan alla officerare försvinner. Han gör detta strax innan det andra världskriget ska börja, vilket som är ganska så dumt faktiskt, för då står man inför en stor militär konflikt med ganska så oerfarna officerare som man blir tvungen att befordra. Men alla som på något sätt skulle kunna utgöra ett hot mot kommunismen blir förföljda. Det kan vara socialdemokrater, andra kommunister, liberaler, människor som har varit trogna tsaren, judar, romer, barn till socialdemokrater, barn till, ja, alltså
Stalin, han ser fiender överallt. Påhittade och riktiga. Och de har det inte lätt. Många dör av, de får ett skott i nacken i en källare någonstans. Väldigt, väldigt många andra blir skickade till någonting som kallas för Gulag. Och Gulag är ett system av arbetsläger som man bygger upp i Sibirien. Så Sibirien ligger då i norra Ryssland, nere uppe vid Ishavet, eller vad heter det egentligen? Ishavet kanske. Där får de arbeta hårt. Man sitter på tidsbegränsade straff. Det kan vara 10 år, det kan vara 20 år, det kan vara 30 år, det kan vara livstid. Politiska fiender, vanliga brottslingar. Alla kan riskera att hamna i Gulag. Och de försvinner ju bort då, helt klart. Väldigt, väldigt många människor, miljoner, deporteras till de här gulaglägerna. Det är inte så många som återvänder. Så att trycka ner på potentiella fiender redan innan de börjat bråka, det är en strategi. Sen så sätter Stalin igång med andra grejer. Han börjar på allvar ta tag i industrin och ekonomin. Och då är det slut på Lenins mjuka, lite finurliga, nya ekonomiska politik. Nu gäller en massindustrialisering. En industrialisering uppifrån. Han satsar jättemycket på framförallt på tung industri. Järnvägar, tåg, stridsvagnar, vapen i största allmänhet, gruvutrustning. Sånt satsar man på jättemycket. Och man satsar på planekonomi. Man inför planekonomin. Och planekonomin, det är ett helt nytt sätt att tänka kring en ekonomi. Det vanliga och det som vi har i den största delen av världen, det är så kallad marknadsekonomi. Det innebär alltså att marknaden styr vad som ska tillverkas. Det vill säga det som folk vill köpa är också det som tillverkas i fabrikerna. Planekonomin fungerar tvärtom. Då har man ofta 5-årsplaner. Man bestämmer på 5 års sikt vad är det för saker vi behöver, vad ska vi tillverka. Och då kanske man bestämmer att under den här 5-årsperioden så ska vi tillverka 10 000 stridsvagnar och 50 miljoner par skor. Säg så. Och sen så har man gjort planen klar, då försöker man göra sitt bästa för att följa den. Och det är en ekonomi, det finns såklart poänger med det, men som inte är speciellt framgångsrik. Den är väldigt bra om man ska tillverka vapen och sånt, men det är inte så bra om man ska till exempel vill ha tandborstar eller skor eller mensskydd eller vad kan det vara. Saker, framförallt så här konsumtionsprodukter, det blir en ständig bristvara i hela den kommunistiska världen när man sysslar med planekonomi. Men för Sovjetunionen just då funkar det bra. Alltså för att mer eller mindre har kommit från noll i industrialisering så går det nu väldigt, väldigt fort. Och sen så det som väntar bakom nästa vrå, det är ju det andra världskriget som Sovjetunionen kastas in i. Då står industrin ganska bra förberedd och kan, framförallt är de duktiga på att tillverka vapen. Så Ryssland kan hävda sig bra i den konflikten. Så man börjar från statligt håll manipulera ekonomin och industrin på olika sätt. Och ganska framgångsrikt faktiskt på kort sikt. Stalin brukade roa sig med att spela trumma med lårben. Nej, jag bara skojar såklart. Den här skämteckningen, den syftar på en stor hungerkatastrof som i ukrainsk historia kallas för Holodomor. Då är det bara i Ukraina så pratar man om kanske i runda tal 2 miljoner människor som dör av svält. Och det är bara Ukraina. Över hela Sovjetunionen då, där Ukraina ingår, så är det väldigt, väldigt många människor som dör av svält, och det finns ryska historier om kannibalism och det ena med det tredje. Och anledningen till detta, det är ett stort experiment med jordbruket. En tvångskollektivisering. Jag pratade om jordbruket innan. Väldigt omodernt, så det behövs göra saker. Det är nog alla överens om. Mycket jord tillhör sådana här bygemenskaper. En hel del tillhör självägande bönder. De här självägande bönderna, de kallar man för kulaker.
Och de ses som riktigt, riktigt farliga fiender till kommunismen. De här kulakerna förföljs och många gånger skickas till gulag. Men man beslagtar, staten beslagtar all jordbruksmark. Och sen så gör man om den, man organiserar om den i så kallade kolchoser, storjordbruk. Där människor som bor på kolchosen ska planera, bruka och använda marken tillsammans. Och sen så ska de såklart få behålla det de producerar, det de behöver. Och sen så resten, det ska in till städerna, till de som behöver. I denna omställningsfas under ett par år, detta sker då 1930-talet, så halveras nästan livsmedelsproduktionen. Och den halveras alltså i ett samhälle där man redan har väldigt, väldigt tufft med försörjningen. Och det innebär att maten som man producerade räcker inte till alla att äta. Så väldigt, väldigt många människor dör av svält under den här omställningen. Och det är väldigt tragiskt. Och speciellt i ukrainskt historiemedvetande så är detta ganska så levande. Och sen har vi det andra världskriget. Det får nästan vara slutpunkten där. Början av kriget, det andra världskriget börjar alltså 1939. Stalin och Hitler, de gör en överenskommelse. De skriver under en så kallad icke-angreppspakt. De ska inte angripa varandra. Och i samband med detta så kommer de på att de ska dela upp Östeuropa mellan sig. Alltså de här nybildade staterna, de här demokratiska staterna i Centraleuropa. Estland, Litauen, Tjeckoslovakien, Polen, Ungern. De ska försvinna. Så tyskarna trycker på från väst och ryssarna trycker på från öst. Och man liksom äter upp de här nya nationerna. Och Stalin och Hitler är formellt vänner, men det håller inte länge. Så 1941 så går Tyskland till attack mot Ryssland. Går väl hyfsat i början, men efter ett tag så vänder krigslyckan. Och den ryska eller sovjetiska armén, den är mycket starkare. Den har väldigt, väldigt många soldater man kan skicka fram. Det dör otroligt många sovjetiska medborgare i den här konflikten. 20 miljoner är en sån siffra som nämns. Men man är många och man har en bra förmåga att spotta fram nya vapen. Så till slut så står Sovjetunionen tillsammans med Storbritannien och USA som segrar den här konflikten. Och hela östra Europa hamnar då under sovjetiskt inflytande och blir tvångsanslutna till den här försvarsalliansen, Warszawapakten, och en del av det så kallade östblocket. Så Stalin, han kröner sin karriär med den här framgången i detta kriget som i rysk historieskrivning kallas för det stora fosterländska kriget. Och Stalin, han sitter säkert. Han har undanröjt alla fiender. Han har lett Sovjetunionen till den här stora militära konflikten. Fruktad, avskydd, också älskad av ganska många. Man kan ju säga att Lenin och sen ännu mer Stalin är ju på något slags arvtagare till de gamla kungarna, till tsararna. Det finns det ganska så starkt, framförallt hos den ryska landsbygdsbefolkningen, behovet av någon sån här ledargestalt att se upp till. Och Stalin kallas väl ibland för tsaren, helt enkelt. Han är den nya kungen. Stalin, han lever fram till 1954 och sen så efter hans död så då, eller 1953, så är det väldigt, väldigt många som väljer att ta avstånd från honom. Man tar bort alla porträtt av Stalin. Det är okej att prata om gulag och de förbrytelser som har skett, de övergreppen. Och man försöker nog ändra kommunismen till att bli något mjukare, något mänskligare, för Stalins tolkning av det hela, den var ganska så hemsk. Men den här sovjetiska historien efter Stalin efter 1953, det får vi ta en annan gång, för här slutar den delen av den ryska revolutionen som är relevant för Animal Farm, för boken som ni har läst. Och är ni intresserade av vad det fortsätter, så får ni ta reda på det själv. Eller fråga mig så kan jag gärna prata om det. Okej, tack för att ni lyssnade. Jag hoppas att ni inte har somnat. Vi ses, ha det bra. Hej.